I veckans blåljus Östergötland. Polisen behöver vittnesuppgifter efter våldtäkten vid Linköpings rescentrum under natten mot söndag. Vi tar en närmare titt på hur polisen arbetar för att lösa mängdbrott. Beväpnade rånare slog till på söndagsmorgonen mot den lokala jägarvallen. Åtminstone en man skottskadades vid tillfället. Välkomna till veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Vi är på plats här vid rescentrum i Linköping. På natten till söndag så hittar man en kvinna liggandes här på en av perrongerna. Och enligt polisen så rör det sig om en våldtäkt. Vi fick ju in ett larm till polisen här strax efter midnatt, natten mot söndag den 30 mars. Och då ska det varit en kvinna som i den här gångtunden under spåren, alltså mellan spår 1 och spår 2, ska ha blivit nedtryckt mot väggen av en misstänkt gärningsman och sen ska en våldtäkt ägt rum där. Kvinnan uppger sedan att den här misstänkte gärningsmannen har hjälpt henne upp till perrongen igen, till spår 2. Hon hittas liggandes på perrongen. Varför vet man det? Ja, när larmet inkommer till polisen runt 13:30 så är det alltså en kvinna i 20-årsåldern då som ligger på perrongen vid spår 2, resecentrum Linköping. Och ambulans och polis kallas till platsen, men det verkar från början som att det inte är en våldtäkt utan att det är en kvinna som inte kan ta hand om sig själv, och därför blir det då först ett ärende bara för ambulansen. Sen framkommer det uppgifter ganska snabbt om att det eventuellt har skett en våldtäkt, och då kopplas polisen ganska snabbt in i ärendet igen. Så det är så det inkommer till polisen då på natten mot söndag. Har man genomfört en teknisk undersökning av platsen, säkert några spår? Ja, om det har säkrats några spår, det kan jag inte gå in på de detaljerna, men att det har gjorts de undersökningar som behövs, ja. Och vi har också försökt att höra ett antal personer som ska befunnits i anslutning till den här platsen på resecentrum, men vi behöver fler tips. Så vi är jättetacksamma om människor som har befunnit sig på resecentrum natten mot söndag mellan 00:50 och 01:30 ungefär, natten mot söndag, om de kan höra av sig till polisen på 114-14. Ja, vi vet inte så mycket om gärningsmannens rörelser i samband med den här händelsen. Vi har ett ganska vagt signalement också. Det ska vara en man i 20-årsåldern, 180 cm lång cirka och normalbyggd. Så vi har inte så mycket att gå på. Men vi tror ju att det finns många människor som kanske har tagit pendeln antingen till Mjölby eller till Norrköping vid 13:30 natten mot söndag. Och därför är vi intresserade av alla tips vi kan få. Det vanliga telefonnumret är det som gäller 114 14. En man i 20-årsåldern skadades allvarligt efter en knivskärning utomhus i centrala Motala under natten till söndag. Knivskärningen ägde rum i korsningen Kungsgatan-Repslagargatan vid 15:30. Den knivskurna mannen kontaktade själv polisen och berättade att han blivit knivhuggen. Polisen kunde då i sin tur larma ambulans som transporterade den skadade till universitetssjukhuset i Linköping. Enligt polisen rörde sig om allvarliga skador och mannen har opererats akut. Enligt en bulletin från sjukhuset är hans tillstånd allvarligt men stabilt. Vid 14:00 på söndags eftermiddag kom en man född 1986 självmant in till polisstationen i Motala och anmälde att han begått brottet. Han är nu anhållen misstänkt för försök till dråp. Båda männen är kända av polisen sedan tidigare. Det är vid 3-tiden under natten mot torsdagen som polisen larmas till en föreningslokal i Skäggetorp i Linköping efter att en person ringt och berättat att han blivit rånad. På plats kan konstateras att 5 okända gärningsmän tagit sig in i lokalen och att de där rånat 7 personer på en okänd summa pengar, smycken och mobiltelefoner.
Gärningsmännen ska ha hotat personerna i lokalen med pistolliknande föremål och kniv. Efter rånet så lämnar gärningsmännen platsen i en okänd riktning. Polisen har endast svaga signalementuppgifter. De fem gärningsmännen ska ha burit mörka kläder och huvor, haft normal kroppsbyggnad och varit cirka 180 cm långa. De talade svenska med brytning. Polisen är intresserad av alla eventuella iakttagelser av personer eller fordon som rört sig i området innan, under och efter tidpunkten för rånet. Tipsa polisen på telefon 114 14. Nu tar vi en kort paus, men efter den så vill polisen ha hjälp med iakttagelser. Vi tar upp helgens skottlossning i Jägarvallen i Linköping. Då blir det dags för våran lite mer djupdykande del av Blåljus Östergötland. Den här veckan ska vi kolla på hur mängdbrottsenheten här i Linköping arbetar. Mängdbrott utgör större delen av de brott som begås. Under kategorin faller till exempel snatteri, stöld, inbrott och misshandel. Vi träffade Mattias Ydreborg som är chef vid mängdbrottsenheten i Linköping. Det är ju någonstans 60-70% av all anmäld brottslighet handlar om just mängdbrott. Och våra patruller ute på stan försöker göra så himla mycket man kan i de här ärenden för att det ska bli ett bra ärende sen i resten av kedjan också. När det väl kommer in till oss här så gör vi en bedömning alltid om det här ärendet är någonting att arbeta med eller om vi tyvärr måste lägga ner i avvaktan på att vi kanske får lite mer bevisning senare. När det väl kommer in till oss att vi ska arbeta med det så är det ju klassiskt polisarbete kan man säga. Man försöker samla in så mycket uppgifter som möjligt genom förhör med målsägare, vittnen. Försöker hämta övervakningsfilm om det finns spårsäkring i vissa fall. Ta beslag och såna här saker. Allt för att styrka upp det här brottet då. Och sen slutligen höra och delge en misstänkt person. Just våldsbrott, om vi kikar på det, så tycker jag vi är duktiga på att förebygga. Tittar man bakåt lite i åren så ser vi att den här andelen eller antalet brott sjunker hela tiden, vilket är jätteglädjande. Det betyder att färre människor får stryk helt enkelt, och det är bra. Sen är vi duktiga tycker jag på att utreda dem också sen. Vi försökte sikta på att höra alla inblandade parter så fort som möjligt, helst inom 2 dygn. När minnet är som bäst fortfarande. Och att vi kan dokumentera alla skador och de här sakerna. Så att jag tycker att vi är rätt bra på det. Hur arbetar ni förebyggande? Jag vet att det är många typer av brott här, men på det stora hela. Ja, precis. Det är ett stort spann. Precis som du säger, det är allt från våldsbrott till stölder och det är rån och misshandel och så vidare. Men generellt sett, misshandel kan vi ta som ett exempel här. Där jobbar vi mycket förebyggande på i det här fallet Ågatan nere i centrala Linköping med mycket synlighet, mycket tidiga åtgärder. Att vi tar bort personer som är för berusade och för störiga tidigt på kvällen så att det inte ska sluta med misshandel senare, och det är ett sätt att jobba förebyggande. Mycket mängdbrott är ju också stölder, och där har vi ju ett stort behov av att allmänheten hjälper oss också med till exempel grannsamverkan, att man märker upp sina saker och har koll på värdefulla föremål hemma. Ifall de blir stulna så är det lättare för oss att spåra dem sen igen då. Så där är vi beroende på allmänhet. Linköpingspolisen har satsat mycket resurser på att bryta livsstilskriminellas brottslighet. Och det är något som har gjort att den gruppen minskat under åren 2012 och 2013 med 10-15 personer. Och enligt Ydreborg så kan det här vara en väg att gå för att minska antalet mängdbrott som begås. Han säger också att eftersom att det rör sig om så många anmälningar till mängdbrottsenheten så blir det en fråga om prioritering för polisen. Ja, det är en uppsjö av ärenden som sagt som ska in hos oss här. Man kan säga generellt sett att de ärenden som oftast ligger högst upp på priolistan, det är just när människor får fysiskt stryk, alltså misshandel hos oss. Där har vi en utpekad grupp utredare som sitter med det endast. Det är det enda de gör hela tiden för att vi ska bli väldigt duktiga på det. Inbrott i bostad är en ful brottskategori också som ligger hos oss, som innebär att det blir väldigt kränkning för målsägaren. Så där vill vi också satsa väldigt mycket. Dock ett mer svårutrett brott är ju det faktiskt. Det bygger mycket på att vi kanske tar tjuven på bar gärning eller flyr med fot därifrån, eller man kan spåra upp godset i efterhand. Men
där är vi inte lika framgångsrika som i misshandelskategorin. Och just bostadsinbrott har det ju varit en del under hösten här. Går det här i vågor eller är det någonting som är konstant? Eller hur ser du på det? Ja, det går lite i vågor kan man säga. Det är lite upp och ner beroende på lite på vilka av våra lokala kriminella människor som är ute i friheten. Men också att vi drabbas då av ligor som drar förbi länet här och det skapar en inbrottsvåg. Så att ja, det går lite upp och ner där. Lite säsongsbetonat också är det givetvis. Vi har ju rätt mycket på sommaren, när många är på semester till exempel, när det står tomt i villakvarteren. För den bästa metoden för att motverka det här är just grannsamverkan, att man har koll på varandra. Det är det absolut bästa man kan göra. Tidigt larma oss om man ser någonting som är misstänkt. Såklart sommaren är det färre människor hemma och då sticker det iväg. Likadant den mörka perioden framåt november-december brukar också sticka iväg lite grann. Vilka satsningar har gjorts de senaste åren på mängdbrottsområdet? Senast färskt i minne just nu är ju cykelstölden som vi körde i höstas som vi håller på att utreda fortfarande här nu, där vi tror att vi är klara ganska snart. Linköping har också drabbats rätt mycket av stölder på krogarna och där har vi gjort ett antal olika satsningar under hösten, vintern och kommer fortsätta med det, för det är tyvärr brottslighet som fortsätter. Så det vill jag också slå ett slag för, att man ska ha en bättre koll på sina grejer på krogen givetvis, för tyvärr det där slutar inte. Är det en överväldigande uppgift för polisen att lösa så här många brott? Ja, alltså det är någon utopi att tro att man kan lösa 100%, för det kommer vi aldrig nå, utan vi ska satsa på de här typerna som vi kan nå framgång i, tycker vi. Och framförallt i den här kategorin misshandel vi pratade om tidigare. Satsa mycket på inbrott i bostad, det gör vi väldigt mycket i varje ärende. Vi försöker verkligen få till det i alla case vi kan få där. Men återigen så är vi jättestort behov av allmänhetens hjälp i de ärendena. Är det en resursfråga tycker du? Alltså skulle det behövas mer resurser på det här området? Ja, det är klart. Mer resurser skulle säkert lösa mer brott. Men vi har ju en massa andra saker också att kika på som vi har ansvar för. Så att fördelningen som är just nu i Linköping är troligtvis ganska så god. Det är inte bara det här som sker, det är mycket annat också som kräver tillsyn och resurser. Vi befinner oss här ute i Jägarvallen. På söndagsmorgonen så är ett antal gärningsmän som slår till här mot en föreningslokal där det befinner sig ett stort antal människor. De här männen är beväpnade och i den här händelsen så förekommer det även skottlossning. Ja, det var vid 05.30-tiden, tidigt i söndagsmorse, som vi fick ett larm om skottlossning precis bakom oss här. Vi var väldigt snabbt på platsen, men förövarna hade ändå hunnit undan i fordon. Och det visade sig att det var personer skadade. Det hade varit en skottlossning och två personer var tvungna att föras till sjukhus. I det här läget så var det väldigt många personer på den här platsen. Och det vi gör precis just nu då, det är att göra om flera av de här förhören. Göra nya förhör med de här personerna. Och det är ett väldigt gediget utredningsarbete som ligger framför oss. Precis faktiskt nu så håller de på och förhör de här personerna. Och vi håller även på att invänta så att säga de beslag som vi tog här på platsen. De ska analyseras och SKL tittar på dem just nu, men det brukar ta ungefär 2-3 veckor innan vi får de svaren, men såklart så är det jätteintressant för själva utredningen. Finns det några teorier om varför de här gärningsmännen slår till just här? Motivbilden är ju alltid svår eftersom vi just nu inte har några misstänkta gärningsmän. Men å andra sidan, de var ju ute efter värdesaker. Brottet är rubricerat som grovt rån. Så i nuläget så är det ju en rånteori vi arbetar efter såklart då. Vad ligger ni till i utredningen? Ja, just nu, det har inte gått så himla lång tid. Och det som krävs då att de här förhören vi gör tar lite längre tid. Och det tar lite längre tid att skapa sig en bild, för vi behöver tolkar till de här förhören. Och vi måste ju ändå göra precis samma utredningsåtgärder som vi gör när man jobbar mot väldigt grova brott. Så vi har så att säga, man har en speciell strategi när man arbetar mot den här formen av brottslighet. Och det är ju då ett gediget utredningsarbete med inre spaning.
och det är förhör. Sen är det så här att vi gör också väldigt många åtgärder som vi inte kan berätta om. Och det är ju så att vi har en förundersökning där vi måste använda material kanske längre fram. Och vi vill inte avslöja för mycket, och det är för att gärningsmännen inte ska, så att säga, få reda på vad vi gör också. Så tyvärr kan vi inte berätta precis allting vi gör. Kan du säga något om vilken tillställning det är som pågår den här kvällen? Ja, vad jag har fått för uppgifter så handlar det om någon slags bröllopsfest eller liknande som har varit här. De har varit här och haft trevligt, och sen kommer de här gärningsmännen och utför det här rånet, skottlossningen, lämnar väldigt snabbt och försvinner från Jägarvallsvägen. Finns det något signalement att gå på här? Nej, signalementet är i nuläget inte så bra. De hade alltså huvud på sig, och det rör sig fortfarande om 2 till 3 gärningsmän. Och det är den här bilden som vi vill få mycket klarare genom de utredningsåtgärder vi just nu gör då. Misstänker polisen om koppling här till gängkriminalitet eller organiserad brottslighet? Just nu, de händelserna som har varit i Ryd och i Skäggetorp, just nu ser vi så att säga ingen koppling till det och den här händelsen som skedde här i Jägarvallen. Men det är såklart en del som man alltid tar med sig. Man tittar även på andra brott som har skett i närtid och även tidigare. Men i nuläget så ser vi alltså ingen koppling. Om man då har sett något, vad är det som är intressant för er? Finns det några flyktvägar? Ja, framförallt är det då signalement på fordon och det är signalement på personer. Och då vill vi veta såklart hur de här bilarna kan se ut, vilka modeller det är. Vi vill gärna ha registreringsnummer, och har man sett någonting både före och efter som man har upplevt som, vad ska man säga, misstänksamt, eller man kanske reagerar på någonting ibland så tänker man, vad var det där för någonting? Folk uppför sig lite annorlunda. Allt sånt där kan vara intressant för oss. Och sen är det att vi vill ha ett större område. Vi är väldigt nära E4. Har man sett fordon som åker däråt, ända ut dit så att säga, då vill vi ha de upplysningarna. Och har du tips till polisen om de här händelserna ute i Jägarvallen, så tveka inte att höra av dig på nummer 114 14. Nu är programmet slut för den här veckan. Glöm inte bort att det finns på YouTube och på Facebook. Besök gärna de sidorna till nästa vecka när vi är tillbaka med ett nytt program. Ha det bra till dess.